10 år har förlöpt sedan prinsessan Madeleine flyttade till USA. Idag bor hon i Florida tillsammans med maken Chris O'Neill och deras tre barn, prinsessorna Leonor och Adrienne, samt prins Nicholas. Men även om hon bor utomlands har hon fortsatt en del uppdrag i Sverige i rollen som prinsessa och hertiginna av Hälsingland och Gästrikland. Hon är bland annat beskyddare för Min stora dag, en organisation som uppfyller svårt sjuka barns önskningar. Dessutom deltar hon titt som tätt i officiella förrättningar och kungafamiljens vägnar. Och nu har prinsessan åtagit sig ett nytt uppdrag. Hon ska nämligen bli beskyddare för Millesgården museum på Lidingö. Som beskyddare arbetar man för att öka uppmärksamhet och medvetenhet kring en viss organisation eller institution. Madeleine delar med sig av nyheten på sin Instagram. Med stolthet och glädje har jag tackat ja till att bli beskyddare av Millesgården, museet med konstnärshem, antiksamling och skulpturpark på Lidingö utanför Stockholm, skriver hon. Madeleine berättar vidare att hon ofta besöker det populära museet när hon besöker Sverige, som ursprungligen var den kända skulptören Carl Milles bostad. Millesgården är en fridfull plats som jag tycker mycket om att besöka när jag är hemma i Sverige. Bland Carl Milles skulpturer och pålande fontäner finner jag inspiration och glädje.